Nu ska vi ut på rövarstråt, ja vi ska ut och röva. Då tar vi allt vi kommer åt som andra kan behöva. För det ger pengar och ger makt, så alla gör som vi har sagt. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. André Oskar starta bank som vi har kunnat styra. Det blivit många goda år, för andra blev de dyra. Och fast vi alltid gjorde rätt, vi åkte dit för penningtvätt. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. För att få det som vi vill ha, det kräver att man ljuger. Ibland så går vi längre som att döda Ivar Kryger. Och flera av hans företag är viktiga för oss idag. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. Del ägde IG Farben som drev flera arbetsläger. Och alla som vi körde dit blev av med sina kläder. Och när de in i duschen gick, var tandguldet en del vi fick. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. The Wallenberg family is a prominent Swedish family, Europe's and perhaps the world's most powerful business dynasty. Companies in the Wallenberg sphere include world-leading telecommunication multinational Ericsson, world's largest stock exchange company Nasdaq, world leader. Men efter kriget blev det tufft, för då kom Boschaffären. De hade hittat något som kunde hota karriären. Vi räddades i alla fall av alla rojon Fosterdall. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. AstraZeneca, du vet covid-vaccinet. Med DNA från foster och från apor och från svinen. För oss är inte det någon risk, för du blir aldrig någonsin frisk. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. Och när du tjänat pengar som du sedan ska placera, då handlar du på våran börs som vi kan kontrollera. Där har vi skapat en option som blåser dig på någon miljon. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. Vi kontrollerar Ericsson som hör vad alla säger. Och faktiskt hela internet som körs på våra grejer. Och om någon kommer på något bra, så har vi snott det samma dag. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. Kontrollen för DOJ i USA är de som nu har bollen. Vad i är som vi mutade, det rullar dit det lutade. Det är inte många som vet att vi heter Marcus och Jakob och Peter. Vi har gett världen dess blågula färg, för vi är familjen Wallenberg. Jag tror inte det. Idag är det fler som ser att vi befinner oss i jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Ja, tänk. Så märkligt ändå. Ja. Det baseras på en amerikansk stingoperation. Mm. Den amerikanska militären styr. Tänka sig. Spelplanens utvecklingsriktning
blir allt mer uppenbar. Ja. Tänk så märkligt hur det kunde bli. Ja. Det kunde man se för länge sedan. Mm. Det kunde man. Det där FOI-gate alltså, det är en speciell grej. Det tror jag vi kommer att få se. Ja, undrar vem det som har riggat det där egentligen. Och varför? Vad är det som ska exponeras? Är det den djupa staten själv som står för regin? Är det deras narrativ som verkar ledande här nu? Jag vet inte. Hur ska det bli med allt? Ja, vi ska försöka reda ut en del saker idag. För ja, det här är ju fantastiskt. Verkligen. Det är den sjunde, va? I sjunde, det är lite sådär. Mm. Det är fredag. Och det är dags för ett fredagsmys. Ja, det här är speciellt alltså. Ja, rövarna, rövarvisan. Var det Kamomilla stad, va? Mm. Ja, man kan ju ha sin Kamilla. Kan det vara. Mm. Märkligt hur det blir. Ändå så här. Mm. Ni ska ha det största av tack. Verkligen. Ni märker själva. Far åt det lutar med utvecklingen. Ja. Det är bra det. Att ni ser. Att ni uppmärksammar. Att ni korstabulerar. Mm. Det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det största av tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Ja. Mm. De ligger i. Ja. Martin och Cornelia, de kämpar dem. Mm. Man kan nästan misstrusta lite när det gäller svenska medier, va? Vad ska de säga egentligen? Tänk, jag såg ett sånt här roligt klipp. Det var underlivsporslinet som satt med en liten kort kille från Sverige. Ja. Den här korta killen från Sverige kallar sig för statsminister. Känner han till det här med att underlivsporslinet mest är resident? Ja. Hur många av de här? Och varför ställer de upp på de här tokigheterna då? Vad kan det bero på? Sitter en liten barnhandlare alltså. Tillsammans med det som ska föreställa amerikanska presidenten. Eller den amerikanske presidenten heter det ju. Den amerikanske presidenten får frågan. Om det här med. Ha cola i. Alltså narkotika i. Vita huset. Det är underligt. Han svarar inte, han bara flinar. Ja, den lille barnhandlaren, han, ja, han verkar också, han bara sitter och flinar han också. Det ser jättekonstigt ut. Faktiskt. Mm. Tänk vilka konstiga tider. Man kan nog säga att det händer lite, va? Gör inte det? Jo, men det tror jag att det gör faktiskt. Mm. Faktiskt, de har dålig hållning. Mm, fruktansvärt dålig hållning. Stressen verkar ha tagit sin tribut helt enkelt. Ja, det verkar den ha gjort. Finns det med fan inte en muskel över ryggen? Kvar knappt på någon av dem. De uppdragna axlarna, de verkar helt döda. Ja. Det ska man tänka på, alltså det här med överryggen. Man kan nästan se hur mycket stress, hur mycket stryk en människa har tagit. Mm. Eller förmått stå emot kanske man kan göra. Man förstår det där, kan man göra någonting åt det också? Mm. Då kommer man åt alla de här åkommorna som... Oh. Tennisarmbåge.
dag. Alltså. Konstigt, konstigt, konstigt det. Ja, som sagt, på förekommen anledning idag så, och dagens snackis då om Systembolaget och Socialdemokraterna skriker i högan sky alltså efter den här vindomen i högsta domstolen och kräver lagändring som ska stoppa det här bolaget. Mm. Ja. Det är lite grann som underlivsporslinet här nu att med yttrandefriheten där. Mm. Då överklagar han konstitutionen alltså. Hur går det till? Ja. Ja, det verkar konstigt. Det tycks gå ut på att belysa att det här är väldigt, väldigt korrumperat. Och det är institutionaliserad korruption för att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen. Och jag ska säga det först som sist. Det största av tack för den här rövarna från Camomilla stad. Alltså, vi är familjen Wallenberg. Det var ju fan rätt roligt alltså. Det måste jag säga. Mycket välfunnet. Mycket, mycket, mycket välfunnet. Faktiskt, ja. Och inte nog med det. Det är bekräftat nu enligt Marcus Oskarsson att nya direktiv för public service. Och vet ni vad? Det handlar om följande villkor. Jag saxar ur lite här. Krav på opartiskhet och saklighet. Ja. Krav på beriktigande och genmäle. Att en felaktig uppgift måste rättas och möjlighet att få bemöta ett påstående. Mm. Kent Werner där på TV. Han är där med allt är en konspiration. Mm. Jag är en offentlig person. Ja. På vad sätt då liksom? Ja. Massa konstiga grejer. Åsiktsregistreringen, FOI, Säpo. Ja. Jag fick ju ett annat svar än andra fick som sagt. Mm. Men jag har haft med Säpo att göra. Ja. En hel del till och med. Mm. Jättekonstigt. Att de används politiskt eller för att trycka dit folk eller sånt där. Det får vi nog se som nians jävla understatement. Mm. Faktiskt. Det är lite undligt alltså. Ja. Krav på att reklam, sponsring och produktplacering ej får förekomma. Ja. Public service, ja. Mm. Hur ska det bli med allting? Ja, vi får väl se helt enkelt. Och i Vesuvio finns det ju så mycket sump. Och det kan ju inte bara vara en slump. Nej. Det var ju 100 år där, 18. Mm. Det var ju det. Mm. Åtminstone enligt hovets hemsida. Eriksson har en lite annan version numera. Mm. Beroende på att Benito Mussolini tillsattes 1922. Ja, kraftigt under inflytande av en Volpi di Moserata. Mm. Så en bankir. Ja. Konstigt det där. Mm. Italiens premiärminister Giorgia Meloni borde förklara, heter hon så alltså, Meloni vet jag inte, men borde förklara vad hon menar när hon tillkännagav en identisk ståndpunkt med Polen om Ukraina. Enligt artikelförfattaren drev hennes ord Italien in på den russofobiska fundamenta
imperialismens väg. Ja. Vid NATO-toppmötet i Vilnius kommer den slutliga riktningen för utvecklingen av den ukrainska konflikten att väljas. Mötet kommer att omfatta det som är för det apokalyptiska alternativet. Ukrainas inträde i NATO. Mm. Storbritannien, Polen och länderna i Östeuropa är för det här. Mm. Ja. Konstigt. Och det som är emot det. De här maskinöversättningarna är inte så där jävla hundra, va? Nej. Faktiskt. Konstigt. Mm. Men vi får väl se egentligen. Det får vi ju. Mm. Och i ljuset av verkligheten idag så är det väl inte så svårt att konstatera, ja, att massa saker kommer att lösa sig på ett väldigt, väldigt bra sätt alltså. Det kan man säga. Och det här med energin och så. Och i Storbritannien och Rolls Royce, där Rolls Royce förresten har, det har någon koppling tror jag till det här Siemens. De här turbiner och sånt där överhuvudtaget. Det, ja, de är ju sådana beroende av jordartsmetaller och sånt där också på något vis. De här legeringarna. Mm. Och nu har man kommit en bit på väg här och det framgångsrikt slutförande av det första steget i bedömningen av de här SMR-reaktorerna. Mm. Och Rolls-Royce har stor erfarenhet av det här och ja, kanske på gränsen för vad som kan anses vara litet. 90% i fabriksbyggd treloops tryckreaktor alltså. Mm. Som bygger på företags omfattande erfarenhet av tillhandahållande av teknik för atomubåtar. Men det är ju märkligt här att man kan hålla på, och det har ju aldrig varit en olycka med de här, i den meningen alltså, de här reaktordrivna fartygen. Mm. Och det kan ju liksom en babian fatta. Ja, till och med en skogsbabian från Kalkutta kan fatta att ja, det är ändå bökigt med det med fartyg och det som konstigt där. Det är något lurt med hela caset liksom. Ja. Briljant alltså. Mm. Ja, dyker upp nu, har inte funnits tidigare. Utom på båtar sedan 50-talet då. Och där fanns det förresten på den här savanna. Jag har tjatat om det 100 gånger. Det var ju två sådana här FMV-typer alltså. Med grå kostym, mörka kostymer och läderportfölj och hatt. Mm. Som följde det här. Det är ju märkligt hur det kan bli så. Ja. Som ett pärlband av blixtar från klar himmel. Ja. Vänta med spänning på cancerns gåta. Mm. Teslas trådlösa och fri energi och så vidare och så vidare. Om det finns sånt där också. Tänk bara vad konstigt det kan bli. Då har det ju ljugits. Något fan alltså. Mm. Ja, man vet ju inte. Skulle någon vara så nedre att göra så verkligen? Ja. Och Zelensky kommer att delta i det första mötet i Ukraina. Ja, NATO-rådet vid toppmötet i Vilnius alltså. Mm. Ja. Men är inte det här bara teater, tror jag? Ja, jag vet inte. Hur är det med det? Ja. Och i Vilnius kommer man godkänna då ett flerårigt stödpaket för Ukraina som kommer att föra landet närmare alliansen, sa Stoltenberg. Som inte fick avgå för Joe Biden. Som har problem med sin sons narkotikahantering i Vita huset. Mm. Konstigt. Och sina egna räkenskaper ska vi bara inte tala om. Vad verkar märkligt alltihopa. Vad ska det ta vägen?
med vägen egentligen. Och ja, det här med Ukraina. Kanske Ukraina måste se om sitt hus lite grann själva. Är de mogna att göra det? Är det inte rena gangsternästet där? Är det liksom, vad ska man säga, lek- och tummelplats för den djupa statens verksamhet? Mm. Det verkar vara så. 3 stycken särskilda sändebud för ekonomi och demokratiutveckling. 3 stycken. Inte vilka som helst. De 3 mest framstående. Mm. Marionettdockorna. Jan Eliasson, Göran Persson och Carl Bildt. Av en händelse. Märkligt det där alltså. Kina tycker att det är konstigt med den här familjen. Ja. Som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Du har så gjort i 200 år. Ja. Det är ju märkligt det. Mm. Kina som etablerar sig på Kuba för att vara med i hanteringen av militära frågor i domstol, militär domstol. Ryssland finns ju redan på Kuba. Mm. USA finns också på Kuba. Det är ju Gitmo också. Gott om plats finns det på Gitmo, säger Donald Trump. Ja. Undrar om det kommer finnas fler öar. Mm. Undrar om den skandinaviska teatern spelar roll. Det verkar precis som att Sveriges roll i NATO på något vis håller på att exponeras, skulle man kunna säga. Kan det vara så att Sverige har haft inflytande i NATO tidigare kanske? Kan det vara så att det moderna kriget bygger på olika komponenter? Bara de största komponenterna, ungefär 80% alltså. Handlar om informationshantering. Mm. Ja, ja. Rövarvisan, ja. Ja. Ryssland, USA. Peacemaker. Mm. Peacemaker, ja. Donald Trump. Mm. Ja. Tänk vad skickligt planerat det här är. Faktiskt, det måste man ju säga. Det är liksom inte mycket att be för. Det är väldigt duktigt planerat det här. Ja, som sagt, det är gott om plats på Gitmo. Och militära tribunaler. När han då, ja, överklagar konstitutionen. Men är inte det liksom ett på något vis flagrant övertramp då, att konstitutionen inte ska gälla? Vad säger militären om det där? Är inte det liksom att ge dem carte blanche? Ni kan komma när ni vill nu. Och, ja, jag vet inte. Eller? Vet vi? Kanske det är. Ja. War manuals. Ja. Ockuperande makt. Mm. Ja. Och vi får göra det här extra dråpligt. Tänk att svenska etablissemanget hyllar Zelensky. Ja. Han kanske har fått smaka lite av, eller på, Hunters grejer i Vita huset. Ja, det blir ju inte så mycket narkotikarasser i det där, i alla fall det tror jag inte det blir. Men så det kan ju vara bra i och för sig. Men nu har de ingen övervakning inne i Vita hus i Västarflygeln. Nej, inga övervakningskameror. Och Secret Service verkar backa upp det här. Mm. Skydda Biden så gott det går. Det måste vara bråttom, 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 bråttom. Vet ni vad? Jag kan postulera en sån, förutspå en sak alltså. Nästa vecka kommer att bli ännu mer händelserik än den här veckan nu som har varit. Modigt, va? Ja, det tycker jag faktiskt.
Och som sagt, inga bryr sig om det här med kokain som hittades i Vita huset. Så ja, underlivsporslinet satt alltså bredvid då den här flinande barnhandlaren. Och som har någon titel då som ska beskrivas som statsminister, det vet jag inte. Ja. Istället för att svara på reportrars frågor om drogerna som hittades i Vita huset, så log han bara på ett konstigt sätt underlivsporslinet mot de här reportrarna. Mm. Det är ju märkligt hur det kan bli alltså. Är det inte det, tycker ni? Ja. Och lite sådär skrämmande nästan att inte fler ser det ändå. Ja. Och som sagt, har Zelensky varit i påsen och snokat? Mm. Mm, kanske något då. Jag vet inte faktiskt. Ja. Och Hunter Biden där. Ja. Påtänder han för barn? På en, ja. Konstigt. Är det inte det? Och det här hyllar de svenska medierna. Om man nu säger så här, om det här är jordens genom tidernas största folkbildningsprojekt, vad kan möjligen vara den åsyftade effekten med det här på lång sikt nu? Med hänsyn taget till utvecklingsriktningen som har varit och som fortfarande är gällande. Mm. Det är ju märkligt, är det inte det? Jo, jag tycker det är jättemärkligt. Kanske inte så märkligt egentligen heller, nej. Nej. Ja. Zelensky väntas pressa Erdogan om Sverige. Och ja, tänk att han, Sverige är en så viktig fråga för honom. Tänk att det kunde bli så alltså. Ja, på fredagen idag så reser han till Istanbul där han ska möta med turkiska presidenten Recep Tayyip Erdogan, uppger Erdogans stab i ett uttalande. AFP skriver att mötet främst kommer att handla om spannmålsexporter på Svarta havet, men att även den svenska NATO-ansökan väntas stå på dagordningen. Mm. Förresten, sa inte Vladimir Putin någonting om Zelensky och kokain? Var det inte så? Men han kanske... Men han har ju så onda ögon, så jag vet inte om vi kan ta riktigt fasta på det. Nej, vi har inte sett någon bevis. Och han slänger ju bara ur sig saker. Han är ju inte tillräknelig, kan vi läsa om i svenska medier. Mm. Alltså det måste smaka lite skit nu alltså på sina håll. Det får man väl ändå tillstå, eller? Är det inte så? Jo, jag tror det. Faktiskt. Mm. Det tror jag nog att det är. Och ja, experter som nyhetsbyrån, det är väl Omni då det här handlar om då. Ja, tror att Zelensky kommer att sätta press på Erdogan för att få honom att ratificera den svenska ansökan. Mm. Men Sverige är inte med i det här slutspelet. Alltså, vi har ingenting med det att göra, med en liten obetydlig nation. En humanitär stormakt förvisso. Men ett litet exportberoende land. Mm. Det är ju det. Det är ju det. Mm. Konstigt. Ja, lite, Peter Poker, ja. Rövarna där. Konstigt hur det kan bli, alltså. Vi kan satsa på excellens, påstår Peter Poker i en lång drapa i Dagens Industri idag. Vinsterna samlas i en lång rad stiftelser och bidrar till svensk forskning i ett unikt system. 2022 lämnade Wallbergstiftelserna ett rekordstort bidrag på 2,6 miljarder kronor till forskning och utbildning. Mm. Förbehållsfritt alltså. Det var inte ett enda krav, varken på inriktning eller något annat. Nej. Precis. Och de här kraven alltså som inte förekommer då.
Ja, ja. De är inte... det är ingenting som ligger i linje med... Ja, det där är konstigt alltså. Wallenbergstiftelserna styrs sedan 2015 ytterst av Peter Poker Wallenberg alltså. Han efterträdde då sin far Peter Wallenberg senior alltså, som ordförande för den i särklass största och äldsta av familjens 16 stiftelser, Knut och Alice Wallenbergs stiftelse KAV. Stiftelsens största investering finns i börsnoterade investmentbolag Investor, alltså där kontrollerar stiftelserna aktier värda över 150 miljarder kronor, vilket motsvarar 24% av aktierna samt mer än 50% av rösterna. Ja. Och det här med A och B-aktier. Ja. Det är ju konstigt. Ja, 10 onoterade bolag finns, bland annat Sveriges största börsbolag. Atlas Copco. Ja. Det är ju så. Hade inte de något med dammar att göra också förresten? Också. Vi pratade om förra gången här. Ja, konstigt. Ja, det här är soppa som kommer upp. För alla ska se det, alla ska förstå det. Ja, 1978 påstår då Marx eller Jakob Wallenberg som var första gången de hörde talas om AI. Här påstår man att i 2015 hade vi ingen aning om vad det här var för någonting. Lite motsägelsefullt kanske. Ja, jag vet inte. Och det här med... all finansiering går till forskning och utbildning på svenska universitet. Och det ska vara landsgagneligt. Vi gör detta för att vi ser att det behövs långsiktig forskning och kompetensuppbyggnad för Sverige ska fortsätta ha ett konkurrenskraftigt näringsliv, säger Sara Masur som arbetar för stiftelserna i drygt 5 år och tillträder som verkställande ledamot vid årsskiftet. Hur har det varit då? Muta ISIS kanske? Hur är det med, går det med den där stämningen i USA som grundar sig på den Ericsson Report? Ja. Hur går det med det där tror jag? Kan det här vara någonting som ska ha att göra med Kina? Ha att göra med Ryssland? Ha att göra med USA? Kanske det är någonting som ska avhandlas på de här militära rättegångarna, militärtribunalerna. Kan det vara så, tror jag? Jag vet ju inte det riktigt, alltså. Ja. Och det här med, ja, det handlar om familjens tänk, alltså tänkande heter det, men ändå. Ja. Det här är skapat av familjemedlemmar och det innebär att vi som familj i det här kretsloppet är delaktiga i att försöka vara långsiktiga, aktiva delägare i bolagen genom att genom styrelsearbete och dialog. Hjärtat för stiftelsesystemet är att kunna se till att bolagen där vi investerat våra pengar kan fortsätta ge utdelningar. Vår utmaning är att långsiktigt stödja bolagen i deras utmaningar som förändras i snabb takt, säger han. Ja, vad ska vi säga? Det verkar ju som att den djupa staten kanske inte finns enligt dem. Kanske någon ska ställa frågan då, om den finns. Det verkar ju finnas statschefer som lever i en uppfattning att det är så. Det finns ju till och med statschefer som i princip säger det rakt ut vilka det där handlar om. Konstigt alltså. Donald Trump kanske inte är så populär hos de som härbärgerade på Arsenalsgatan 8C tidigare. Det måste ju renoveras. Det är lite skabbigt där. Jag vet inte. Ja. Och som sagt, konstigt att det liksom ändå de får hålla så där, eller?
Eller kanske ser det ut så här nu att en sån här artikel där Peter Påker då får skönmåla på det här sättet. Är det liksom, vad får det för effekt? Den här rövarvisan där, om man lyssnar på den. Och så ser man det här. Vad blir det för någonting? Effektmässigt då. Det blir nog kontraproduktivt faktiskt. Mm. Så den här artikeln kommer ju helt rätt nu. Ja. Faktiskt. Ja. Mm. Ja, konstigt det där. När vi startade WASP alltså, Wallenberg AI Autonomous Systems and Software Program, WASP alltså. Mm. När vi startade 2015 fanns inte AI på kartan i Sverige. Men vi startade för att både akademi och näringsliv insåg att Sverige höll på att halka efter i ett viktigt område, säger Peter då. Påker. Mm. Ja. Och Sara Massur fyller i här och om man tittar på Sverige, hur det rankas internationella undersökningar inom AI, så ligger vi inom topp 15. Och det gick ju snabbt alltså då. Ja. Faktiskt. Mm. Ja, riktigt märkligt det där, man. De verkar hamna mer och mer i ljuset av verkligheten. Typ som med de här förstoringsglasförsedda figurerna. Undligt, eller hur? Jag tycker det är undligt faktiskt. Ja, familjer med guldbyxorna nästan det där. Mm, bara tur. Ja, bara tur. Och alla patenten som de här forskningsinsatserna utmynnar i. Vem får dem? Vem äger den immaterialrättsliga tillgången efter att finansiera den, tror ni själva? Allmännyttan. Jag är inte säker på att det är så faktiskt. Jag är lite osäker rent ut sagt alltså. Men det kan vara så att det är allmännyttan. Ja, mm. Ja, immaterialrätt, ja. Tänk vad konstigt. Ja, det är underligt faktiskt. Nu ska vi ut på rövarstråt. Ja, nu ska vi ut och röva. Då tar vi allt vi kommer åt som andra kan behöva. För det ger pengar. Och ger makt. Så alla gör som vi har sagt. Vi har gett världen dess blågula färg. För vi är familjen Wallenberg. Mm. Undligt alltså. Mm. Alltså skulle det vara så. Att det är så att Wallenberg har en massa inflytande och såna här grejer alltså. Då kan man ju säga så här, då är det ju altanmedia där, men alternativmedia där i Sverige. Ja. Då är det ju inte, utan att man liksom undrar lite om man säger att man tillhör alternativmedia och dessutom har jobbat åt Investor Ericsson i värdliga tider nästan. Mm. Kan det vara upplagt på så vis i det här folkbildningsprojektet att det ska framstå i en klar optik för befolkningen vem som gör vad och varför, tror ni det? Det skulle kunna vara så faktiskt. Det skulle kunna vara så. Ja, udda blev jämnt faktiskt. Mm. Ja, det är nog inte så roligt på alla håll överallt just nu. Nej. HD som sagt, Vinsajten ligger nere nu, det är överbelastad. Ja.
Ja, det innebär ju att det öppnar ju för att det kan bli fler, om vi säger som så. Det gör det ju. Mm. Faktiskt. Det där är ju speciellt. Mm. Tänk att de som motverkar den djupa staten aldrig kom på, eller om det är så att det finns någon, om det finns någon djup stat, alltså, så borde det finnas några som motverkar. De aldrig tänkte på att man kanske skulle borde försöka ta det här inifrån på något sätt, alltså. Mm. Ja, kanske det, alltså. Kanske det. Mm. Ja, de har haft otrolig otur med några rekryteringar, det måste jag säga, alltså. Mm. Märkligt. Och rekryteringar som har gemensam nämnare som man, det är ju helt, ja, man får ju vara liksom typ konspirationismens härförare för att tro på sådana där jävla teorier, alltså. Mm. Ja, man vet ju inte. Det gör man ju inte. Nej. Ja, och Erdogan har efter samtal med Zelensky sagt, och i alla fall enligt Tass, att han kan komma och träffa Vladimir Putin för att diskutera ytterligare steg för att lösa den ukrainska krisen. Mm. Ja, jag menar, att lösa den ukrainska krisen i det här läget, får inte det vissa, så att säga, ja, effekter internt då för den djupa staten, om Erdogan springer och löser den där krisen som man försöker göra till någonting annat än den teater det bara är. Mm. Ja, tänk om, ja, tänk om, alltså, Erdogan lämnar NATO. Och tänk om Jens Stoltenberg tröttnar på det här. Han orkar inte, helt enkelt. Nej, han kanske är trött. Och han ser inte så glad ut. Han ser inte ut som han har så jättemycket muskler kvar på överryggen. Nej, det gör han faktiskt inte. Det gör han ju inte. Han har dåligt släck på bröstryggen, den, alltså. Ja. Han ser mer ut som en hängbjörk, faktiskt. Mm. Det gör han ju. Ja. Och vad händer då om det börjar bli skarpt läge? Och NATO står utan generalsekreterare och Turkiet har lämnat. Vad skulle hända då? Ja. Vad skulle hända då? Mm. Kanske den amerikanska befolkningen är trött på det här snart. Ja. Och skicka sina pengar och sin ungdom för att dö på den falska solidaritetens altare. Vilket för övrigt kommer stå som ett monument över den svenska självbilden. Mm. Och dess salig hädangång. Ja. Välståndet. Ja. Tänk vad konstigt det är. Det är ju det. Jättemärkligt, faktiskt. Ja. Och som sagt, enligt Erdogan kommer mötet inte nödvändigtvis äga rum i Turkiet, alltså, utan kommer vara ett ansikte mot ansikte, alltså öga mot öga där. Mm. Ja, vi får väl se, helt enkelt. Och det här med att släppa in Ukraina i NATO, världens mest framgångsrika demokrati och ekonomi, alltså. Mm.
Ja, det här med deras motoffensiv och det här, det är liksom ingen som tror på det längre. Inte ens Marcus Oskarsson försöker. Så det går ju liksom åt något håll det här. Ja, det rullar lite luta kan man säga. Jag tror inte någon missar det heller riktigt nu. Nej, faktiskt alltså. Ja. Och de här globalistiska företagen, de pysslar ju med all annan verksamhet än vad de utger sig för att pyssla med. Det är ju också konstigt, är det inte det? Det tycker jag är konstigt. Eller så är det inte det. Igen. Som sagt, de här globalisterna. Stillsam patriotism. Sa PM Nilsson om familjen Wallenberg. Som ändå måste anses vara lätt globalistiskt anslutna. Eller? Jo, så tror jag det är. Ja. Och ja, kärnvapnet, ja. Det verkar som att man från amerikanskt håll helt enkelt börjar flagga för ett Cornu-event alltså. Ja. Den amerikanska krigsmanualen kombinerat med de nya svenska bestämmelserna om att överlåta delar av förvaltningen till främmande makt. Det kan vi ju göra utan något problem. Vi behöver inte gå med i NATO för det längre. Nej. Det har vi avtalat till oss. Ja, som sagt, det är lite speciellt fan mig. Sådär. Ja. Det är det. Och Säpo-chefen säger att Sveriges säkerhet har fått stå tillbaka för globalisering. Men vad konstigt. Men Säpo, det är en konstig organisation där. Men de måste kanske försöka rädda arslet också. Ja. Det är nog för mycket begärt att Must ska hålla på och mickla i alla de här företagskonstellationerna. Ja. Undrar om exportkreditnämnden har sådana där experter på fusionsexperter, inte då fusionsenergi alltså, utan sammanslag. Undrar om det är så alltså. Kan de ha någonting att göra med framtiden, tror jag. Kanske de ska... Ja, vad han, Mike Pompeo hade någonting där. Någon clean internet, va? Ett memorandum of understanding. 153 länder. Han var ju CIA-chef också. Han kanske visste vad liken var begravd. Kan det vara så? Möjligen. Han är ju väldigt obstinat mot Trump nu. Det kanske skulle se lite osnyggt ut om man inte var. Det skulle kanske göra att man inte kunde spela Trump i tid. Och det skulle rendera fattiga barn på Londons gator, som farmor sa. Så kan vi inte ha det. Ja, under tiden efter kalla kriget har Sveriges säkerhet fått stå tillbaka till förmån för globalisering och innovation. Det säger Charlotte von Essen, Sveriges säkerhetspolischef, i sitt sommar. Därför finns det nu sårbarheter hos myndigheter och företag som bedriver säkerhetskänslig verksamhet. Luckor kan utnyttjas av illasinnade aktörer, säger hon i programmet. Och det får man väl faktiskt säga är helt rätt alltså. Men då är ju inte det här riktigt i linje med det som Peter Påker framhärdar i där. Det kan man väl inte säga ändå. Nej. Det kan man ju inte. Det blir ju lite motsägelsefullt alltså. Och hon har alltså varit säkerhetspolischef sedan 2021. Men jag tror det är så att man ska plocka ner det här under rimligt ordnade former. Jag tror det är det går ut på. Det är liksom ingen som är betjänt av kaos. Jo förresten, några är det. De som vill ha kaos. Försöka komma undan i virvaret där.
Jag undrar någon som har skött planeringen, om det är någon planering alltså, det vill säga om den djupa staten existerar eller så. Undrar hur hon skulle ställa sig till frågan, finns den djupa staten i Sverige? Ja, man kan säga så här, därför finns det nu sårbarheter hos myndigheter och företag som bedriver säkerhetskänslig verksamhet. Luckor som kan utnyttjas av illasinnade aktörer. Kan det vara det kanske? Ja. För under tiden efter kalla kriget har Sveriges säkerhet fått stå tillbaka till förmån för globalisering och innovation. Men de här innovationerna, var inte det de här stiftelserna som var insynsskyddade? Märkligt hur det liksom... Nu står de och stångar på varann från olika håll. Ja. Adlercreutz vänder sig i sin grav. Undligt. Ternberg. Helmut. Tänk så det har hållits på i det här landet. Fantastiskt alltså. Ja. Det där är... Ja. Det är lite förvirrande för några. Tycker det verkar märkligt. Och Martin blir jätteglad och säger haha. Ja. Och jag vet inte vad man ska säga. Alltså. Ständigt denna vässla drar någon till mig på ett mycket träffsäkert sätt här. Och ja, en Madame Palm helt enkelt. Det är ju märkligt. Ni tycker att det mesta är ju sagt när Säpochefen sommarpratar. Ja, det kan man ju säga. Faktiskt. Det kan man ju säga utan vidare. Fantastiskt alltså. Och situationen i USA, ja, den är ju vad den är. Och den djupa staten har liksom uppenbarligen inte så mycket att säga till om. De här historierna med Hunter Biden och knark i Vita huset, det är ju rimligtvis ingenting som man hade släppt igenom. Eller om man hade kunnat förhindra det. Nej, så är det ju. Naturligtvis. Nu är det ju en helt annan situation som gäller. Och ja, det är nu de som har jagat är de jagade. Så är det. Ska vi gissa på att Säpo sitter i hissen? Big time. Och har använts som politisk polis och i en rad olika sammanhang. Faktiskt. Undrar om det finns dokumenterat. Undrar om man har hållit koll på det här och ja, under lång tid kanske. Kan det vara så? Ja, man vet ju inte riktigt. Man vet ju inte riktigt. Nej. Faktiskt. Ja. Och familjen underlivsporslin där alltså. Vad ska det bli av det här? Det här med oss massa skalbolag och köra transaktioner emellan, jag vet inte. Ja. Som sagt, Hunter Bidens laptop som ser ut som ett paradexempel på hur man inte ska bete sig. Ja, säkerhetstjänsterna sa ingenting. Ingen reaktion alltså. Hur kan det bli så ens? Hur många olika alternativ kan det möjligen vara här nu alltså? Ett enda. Är vad det är. Ja, som sagt. Vad ska demokraterna göra? Vad ska den djupa staten göra? Vad kan de göra? De kan inte göra någonting. De kan skräna och bullra och låta och så vidare. Fast egentligen borde det vara bäst att de var tysta ju. Men det är inte så bra för folkbildningen. Nej.
Det är ju inte det. Kristersson blir tvungen att sitta där framme när Joe Biden får frågor om narkotikainnehavet i Vita huset. Det är alltså, vad ska man säga? Om det ska vara värdemätaren på den moraliska dispositionen att hamna i det sällskapet när den amerikanska presidenten blir fullständigt chikanerad. Mm. Och liksom, nu går det åt helvete. Och det finns ingen diskussion om det. Nej. Vi lär bli varse, om vi säger. Då sitter Ulf Kristersson där och flinar. Mm. Ja. Men vem vet? Vem vet? Om de kanske har kommit överens om att vi behöver lite support. Mm. Lite uppbullning. Mm. Jag hör något. Lite corner case där, va? Känns lite så. Det kan ju bli på fler ställen. För det, någonstans var det ju frågan om också att människor måste förstå den verkliga innebörden av. Ja. Så där alltså. Och det är ju inte så att demokraterna kan ha kvar Joe Biden när det är så här. Alltså det går inte. Och fort måste det gå alltså. Och alla i hela världen vet ju att Kamala Harris är så, vad ska vi säga, kliniskt befriad från ett naturligt ledarskap som det bara är möjligt att vara. Mm. Det är ju liksom inte mer än så. Ja. Och vem blir det då? Ja. Som sagt. Mm. För att lugna ner situationen så måste Biden bort alltså. Mm. Fast å andra sidan så trycker den djupa staten på för att eskalera. Ja. Det verkar gå mot någon form av brytning i intresseinriktningar inom den djupa staten här. Lite grann som Erdogan, Turkiet, Zelensky och så vidare. Härska genom söndringar. Det fungerar visst åt båda håll, har jag hört talas om. Jag har sagt det någon gång i och för sig då kanske, men ja, märkligt alltså. Mm. Ja, en federal domare måste säga till regeringen att ni inte kan censurera befolkningen. Det är mot konstitutionen. Biden säger att det skiter han i alltså. Ja, jag ska överklaga. Ja. Vi tar strid mot konstitutionen. Vad fan säger militärerna då då? När deras befälhavare, jag vet inte, hur fan blir det där alltså? Det var en kast dramatik tror jag. Mm. Festmissiv, ja. Mm, med farlig dramatik. Här ska spelas lyxrevy. Ja. Mm. Man är väl rika på skuld. Mm. Vi tar strid mot konstitutionen. Så Bidens administration överklagar alltså den amerikanska konstitutionen. Och man säger i sin inlaga till domstolen att vi har rätt att censurera befolkningen. Det är helt öppet alltså nu. Mm. Jag vet inte liksom. Nu går det går inte att göra så mycket mer tydligt. Faktiskt. Ja. Och det är alltså fullständig panik inom regeringen och djupa staten just nu. Så. Ja. Ja. Joe Biden, ja. Uttalar inte han en ed då här vid tillträdet av presidentämbetet att han skulle kämpa för att hålla konstitutionen levande och se till att yttrandefriheten var välmord? Gjorde han inte det? Och nu verkar det gå så där med det. Jag kingsar liksom lite grann. Mm.
Ja, speciellt alltså. Det måste man ju säga alltså. Och befolkningen i USA ser, och befolkningen i resten av jordens länder ser också. Mm. Det här, och det är liksom ingen snack om att det här slår in här eller inte. Det ser vi här när det slår in nu. Och ja, han och hans administration kan ringa upp sociala medier och be dem censurera och stänga av konton och skriva åsikter och sanningar som går emot regeringen. Mm. Det här är direktivet som Oskarsson tog upp där. Hur var det innan egentligen? Har de hållit på så tidigare alltså? Och nu måste det snappas upp för att människor ska förstå när verkligheten får en beskrivning som inte alls ligger i linje med vad de har gjort tidigare. Konstigt igen. Mm. Ja, det är underligt alltså. Ja, det där är ju väldigt konstigt alltså. Och tyvärr är det inte bara Biden-administrationen som går emot den amerikanska konstitutionen. Det gör flera guvernörer, borgmästare och politiker lokalt och regionalt och federalt som går i den djupa statens ledband. Mm. Men så är det väl inte i Sverige knappast, va? För det skulle ju någon ha sagt till om. Mm. Robert O'Brien sa, det handlar om det svenska rättssystemet, ja. Mm. Kan han ha menat någonting med det? Ja, den där tågrunkan fick den där domaren från Sundsvall där, som åkte fast för runk på tåg. Mm. Ja, men det var ju konstigt. Man får nog nästan gissa på att han får behålla jobbet, även om det ser ut nu som han skulle kunna förlora jobbet. Men nej, det tror vi inte på förrän vi ser det i så fall. Djupt går kärlen här i Nord och Sanna med Nord, det är krig och politik som har fördärvat vår jord. Evert Taube, ja. Pelarorden, by the way, liksom. Mm. Ja. Familjen Biden, eller underlivsporslin, den enda stor kriminell familj, alltså. Ja. Och det här, när det kommer in där på Biden, nu alltså. Mm. Då kommer det till Clintons, Obama, sår och så vidare. Mm. Ja, vad kan det bli av det här? Montro. Ja, faktiskt. Och att vi kan se öppet alltså vad det är som står på. Det gör ju att folk blir liksom, nu tröttnar de alltså. Så är det. Mm. Och en del blir uppgivna och förtvivlade alltså. Ja. Och som sagt, kokain i Vita huset. Jag vet inte hur liksom pilsnerfilsbetonat ska behöva bli här. Men ja. Och varför skyddar man då det här? Jo, därför man kommer förlora massor på det här nu. Mm. Allt kommer man att förlora. Mm. Så är det ju. Och ja, det här med att plocka fram de här videoklippen på där det här har förvarats då och så vidare. Alla som har rört sig, det är alltid övervakat 24/7. Så det finns ju där, men nej. Och alla ser ju att de vill inte lämna ut det. Nej, varför inte då? Ja, konstigt alltså, konstigt. Kameror överallt och säkerhets- och polispersonalen påstår att det omöjligen kan finna vem som placerade kokainet inne i Vita huset. Ja. Och det är ju så skrämmande naivt alltså att köra en sån grej i det här läget. Ja, det är uppenbart att de vet det och ljuger. Och det är meningen att det ska bli uppenbart, det är optiken alltså. Det är folkbildningen. Mm. Folk ska se att, nej fy fan, vilka jävla grisar. Det är ju så.
Ja. Och en video visar när Hunter Biden tar lite kokain under middagen den 4 juni mitt framför barn. Ja. Det där är ju liksom rätt så speciellt. Och Ryan och såna då, ja. De sitter ju också i skiten i det här. Mm. Det kan ju inte vara så roligt kanske för dem. Och det blir floskler och ja. Det där är speciellt alltså. De kan inte säga ett sant ord för det har de aldrig gjort alltså. Nej. Undligt. Undligt alltså. Och jag tror nog att han får rätt alltså. Douglas McGregor. Mm. Det kommer att bli åka av nu under juli. Och augusti, så det inte liknar någonting som vi har kunnat föreställa oss. Visserligen har vi kunnat föreställa oss att NATO ska, NATO, EU och Israel då till exempel ska försvinna i sin nuvarande form och tappning. Mm. Den amerikanska befolkningen måste vara jävligt less på att betala för den försvarsapparaten. Mm. Och det är bara elände. Bara elände. Mm. Stillsam patriotism, det är... Ja. PM Nilsson. Ja, ja. Det är speciellt alltså. Ja, det har ju varit lite sedan han kom på platsen då. Alltså. Det får man ju säga. Alltså. Det bara väller in folk vid södra gränsen där och... Ja, vad det är för några människor, det vet ju ingen riktigt. Undrar om man har använt samma modus operandi i andra sammanhang, i andra länder. Mm. Röstboskap. Mm. Sådana där grejer. Ja. Ja. Kanske fake-identiteter överhuvudtaget. De kanske har många identiteter. Mm. Kanske det går ut på att få ut likviditet i realekonomin, jag vet inte. Konstigt alltså. Mm. Ekonomin, den faller. Skuldmättnaden. Mm. Världens larvigaste kuliss numera. Ingen tror på det där skiten längre i princip. Mm. Världskrig hotar. Det är inte så mycket bra helt enkelt. Censuren. Mm. Pandemin. Lögn, en konstruktion. Ja, det är ju lite speciellt alltså, får man väl säga. Mm. Och som sagt, mm. Ja, sunnisekteristisk extremism, finansiering av sådana här extremformer. Är det terroristverksamhet? Mm. Ja, det kan man ju ställa sig frågan och fundera på kanske. Mm. Ja, märkligt, märkligt. Alla telefoner ska avlyssnas i Frankrike. Både bild och ljud ska kontrolleras av staten utan att de som äger telefonen vet om det. Ja, 80 röstar för, 24 emot. Mm. Undrar vad Gaul hade tänkt, vad han tänker i sin grav, i himmel kanske. Ja, man vet ju inte faktiskt. Det är speciellt alltså. Ja. Ja. Den 29 juni 23 meddelar atomenergiorganet IAEAs chef Rafael Grossi att han vägrar godta Zelenskyjs ståndpunkt om att Ryssland skulle spränga den här Zaporizjzja-anläggningen. Ja. Han säger, jag såg ingenting av detta i eller vid anläggningen och mina medarbetare rapporterar varje dag till mig från anläggningen. Ja. Konstigt. Och då hade de någon konstig övning där också. Mm.
Är det optik? Är det folkbildning? Vad säger bilden? Kan man få någon insikt? Ja, kanske man kan. Då får man anstränga sig lite själv. Ja, undligt alltså hela tiden. Och att de förlorar Ukraina, det vet jag inte om det är liksom någonting som vi behöver diskutera på det viset egentligen. Den är ju lika intellektuellt död den frågan som det här med skuldmättnad eller om underlivsporslinet är resident eller inte. Ja. Som sagt, det är speciellt. Ja. Lindsey Graham sa om det här och om spränga det här kraftverket. Om det spränger kärnkraftverket i Zaporizjzja så är det en attack på NATO och jag utesluter inte krig. Skulle Lindsey Graham säga något så jävla korkat? Nej, skulle han inte. Det skulle han inte. Och det är ju det här alltså. Det är planerat, det är koordinerat. Helt enkelt för att bekämpa den djupa staten, motverka. Och som sagt, på senare tid har alltså Donald Trump antytt i sina meddelanden på Truth då att det finns mycket ledigt utrymme i Guantanamo Bay alltså. Ja. Vet inte. NATO, ja. Överstatlig organisation. Atlantpakten. Ja, om USA lämnar NATO. Då kan man säga att det är mycket som blir annorlunda. Det vore nog behövligt, skulle jag säga. Och det här med situationen i och kring Ukraina. Det kommer ju lugna ner sig, det är helt säkert. Trump kommer mäkla fred. Också helt säkert. Det är planerat så. Också helt säkert. Men frågan är ju liksom vilka svängar det tar nu här på sista. Och att det ska bli ett skärvänt så måste få upp folk på tå. Det är så bara. Det går inte att göra så mycket åt. Det är vad som behövs helt enkelt. Och Kinas exportkontroll av metaller som används i halvledare är bara början alltså. Ja, då får vi se vad det blir. Men visdom är vad det är. Som helat lidande alltså. Ingenting annat. Ja, det där med Norge och Sverige och Finland eller Skandinavien. Danmark. I viss del här. Ja, det har hållit på länge här alltså. Ryssland utvisar finska diplomater. Och USA väntas skicka klusterbomber som är förbjudna av resten av världen. Man skriver på avtal för det. Ja. 800 miljoner dollar. Tusentals klusterbomber. Ja, vad ska vi säga egentligen? Varken USA, Ryssland eller Ukraina har skrivit under konventionen här om det här. Om klusterammunition. Vem är det som säljer de här bomberna?
Sverige har skrivit under det där. Ja. Finns det något svenskt vapenföretag som håller på med sådär, tror jag? Ja, nej, det kan du ju inte göra, för då hade det inte varit så här. Nej. Ja, underligt faktiskt. Och det går rykten om att konstigt, alltså Erik Holder, justitieminister under Obama, är frihetsberövad. Ja, vem vet? Vem vet, alltså? Ja. Det där är ju speciellt också, när det börjar gå sådana rykten. Ja. Och nästa vecka, den 11-12 juli, är det NATO-toppmöte i Vilnius, alltså. Och Sveriges förhoppning om att bli godkänd som medlem i NATO senast då, alltså. Ja, det är Sveriges fromma förhoppning, alltså. Och nu säger alltså NATOs generalsekreterare Stoltenberg på en presskonferens att Turkiets president Erdogan och Sveriges statsminister Ulf Kristersson ska bjudas in till ett möte inför NATO-toppmötet. Mm. Och det ska ske på måndag här den 10 juli under ledning av Stoltenberg. Mm. Beskedet kommer efter torsdagens utrikesministermöte mellan Sverige, Finland och Turkiet i Bryssel. Mm. Jag tror det drar ihop sig, alltså. Kan det bli dramatik? Ja, det kan det nog bli. Faktiskt. Lite speciellt, alltså. Sverige har fel analys. Hade fel analys, underskattade Putins krigsvilja, säger Ann Linde. Men det där är ju lite konstigt med Must där. De håller inte med. De står för sitt. Kan det vara så här att man från Musts sida redan, ska vi säga, låt säga 2012 genomgick någon form av metamorfos. Att delar av Must hade liksom koll på olika saker som andra inom Must inte hade koll på. Mm. Alltså, informationshantering blir ju inte mindre viktig när man kommer till det här med underrättelsetjänsterna, för de är ju, så att säga, livsnerven för utrikesdepartementen. Mm. Men de är ju, å andra sidan, de här underrättelsetjänsterna, så är de ju de beroende av den här telekominfrastrukturen. Ja, ni vet, sådär. Mm. Tänk vad underligt det här är, alltså. Ja. Ja, man kan ju nästan tro att det är planerat här numera. Faktiskt. Mm. Jag undrar om den militära underrättelsetjänsten kanske måste finnas kvar för att skydda landet. Mm. Kan ju vara så. Kanske vår konstitutionella grund. Vi har ingen sån. Det är ett gungfly. Det är något sådant. Folksuveränitetsprincipen. Vad fint. Mm. Men någon skulle ha sagt om det var något fel på det här, såklart. Alltså. Ja. Jag vet inte. Och ja. Mycket, lite deprimerande nästa. Eller inte. Nej. Det blir ju fantastiskt, det blir väldigt bra det här. Det måste man ju säga. Och Greta Thunberg åtalas efter klimataktionen i Malmö. Greta. Klimatgreta. Pedofrasi. Niklas har gjort ett klipp på
kompassen. Om AI. Det tycks vara viktigt enligt Peter Påker. Ja, PP, ja, Piratpartiet. FRA-lagen. Piraterna. Falkving, Bäckrot. Ja, det är underligt. Det är fantastiskt. Det är fredag. Och ja, matchfixningen inom handbollen förstås. Undrar hur det är med bordtennisen. Halva det jävla bordtennislandslaget satt ju på den här spelanstalten vid Bråviken där, eller Kolmården. Ja. Den hela jävla Ängby bordtennisklubb där hette den. Vad fan hette den inte så? Ängby hette den i alla fall, tror jag. Ja. Men alltså, och det var ju såna jävla aktie torsk där, en klubbledare, vad har för mig? Eller har jag för mig? Jo då, så var det allt. Ja. Men alltså, då var det ju inte så mycket, det var ju mera snack om den delen då. Men det var väl aldrig på så vis alltså. Kineser, är de förresten sådär, är de lite spelmaniska kanske? Jag sa, är de? Jaha. Ja, det kan ju vara så faktiskt. Undligt alltihopa. Han satt väl där också, J.O. Valdemar, på landsalten. Men de skulle aldrig ha riggat matcher. Nej. Jaha. Okej, jaha. Ja, vad säger ni det alltså? Vi vet ju inte så alltså. Udda alltså, faktiskt. Ja. Det här är mycket speciellt alltså. Och jag vet inte riktigt sådär, ja, på rak arm då, eller vad ska jag säga. Hur det egentligen kan behövas. Mer alltså. Nu går det att se alltså vad det här ska. Ja. Och det kan aldrig någonsin bli någonting annat än det. Det finns inte en möjlighet ens. Nej. Och nu kommer man ju då till den punkten och säger, men vad fan, alltså så, och fortsätta att framhärda nu, det gör man av en anledning. Och den anledningen kan inte möjligtvis vara någon särskilt moraliskt smickrande anledning. Nej. Och det kanske man ska minnas nu lite grann. Jag tror det är bra faktiskt. Det tror jag helt säkert. Och som sagt, kanske NATOs medlemsländer fortsätter att vara eniga om det mesta, oeniga om det mesta. Och, eller kanske ännu värre då, utan ledning fortsätter att vara oeniga. Så kanske USA lämnar det där, för det är ju inte deras sak liksom. Nej. Det är ju det. Och får man bort den här bärande delen om informationshanteringen. Och får bort det från globalisterna. Då blir det som det blir alltså. Med viss given automatik. Tänk. Jag hörde en liten fågel faktiskt i morse som... Ja. Han pratade om en förvaltningsrätt. Det läckte som ett jävla såll, sa han. Alltså. Ja. Den sprang med skvall. Ja.
Lite grann som den här Mouth of Sauron alltså. Just det, så. Precis. Ja, här är mitriltröjan, han kommer den. Rena jävla bluffen alltså. Ja, ja. Det var som fan. Ja, det är konstigt i Calcutta det där. Faktiskt. Det måste jag säga, jag tycker. Ja. En fin bild på... Ja, Peter Poker har guldkavajen på sig. Ja. Och bröderna, eller ja, kusinerna då. Marcus och Jakob och Stefan och Ulla Löfven. We are not drunk yet. Mr. State Secretary Kennedy. Vad menade Stefan Löfven egentligen? Han sa så till John Kerry. Ja, jag vet ju inte det alltså. Jag vet inte. Och jag blir kallad invasiv art. Är inte det speciellt? Med den där bilden från Sundsvalls kommun. Ja, jättejobbig, balsamin. Så det är en massa munnar, det ser ut som människomunnar, blommor där. Vad menar de? Invasiv definitionen. Ja. Folkbildning. Så är det ju. Informationshanteringen. Och dess roll i det moderna kriget. Ni är fantastiska. Det är en magnifik upplösning som ligger framför oss nu. Fullkomligt magnifik. Jättetrevligt. Underbart. Och med det så tackar vi för den här veckan, kan man ju inte säga nu. Nej, det går inte. Som sagt, överraskningsmomentet, det är vad det är alltså i militära doktriner. Och nu har det ju blivit en spelväxling så tillvida. Så nu är det skarpt läge i det här, i den meningen alltså. Fantastiskt trevligt med er tillsammans. Det här är otroligt. Otroligt, otroligt. Ja. Och vi hörs naturligtvis senast på måndag, så önskar jag er en trevlig helg. Och ja. Håller helgen ut, tro. Ja. För det är fredag. Ska de inte få något otrevligt? Jag tror de har fått något otrevligt redan. Men vi får se hur det slår ut. Trevlig helg, så hörs vi senast på måndag.